Ja, nu har jag som sagt, om ni slår på nu, så har vi pratat kärlek och Björn och Margareta Ranelid. Nilsson Ranelid, vad viktigt. Ja. Vi har pratat om hur man håller ihop så länge i en relation. 41 år, sa ni. Ja. Det är fantastiskt. Och Egil Linge, du sitter ju med människor som kommer till dig. För idag är det inte något skämmigt att gå och ta hjälp om man har problem med sin relation, som det var mycket mer förr. Nej, det är mycket mer accepterat att man kommer idag. Mm. Det behöver inte vara akuta problem. Nej. Tidigare kom man nog när skilsmässan var vid dörren. Liksom, då sökte människor hjälp. Men nu kan människor söka mycket tidigare. Mm. Men det är vanligt att man söker hjälp. Och vad tänker du när du lyssnar på Björn och Margareta? Jag tycker ett tema var jätteintressant det här. När en är känd eller människor vet vem den är och inte den andra. För det här är ju en problematik som finns. Man ser ju mycket inom idrottsvärlden. Alla de här kända ishockeyspelare, fotbollsspelare och så här. Och så deras partner som finns med på något sätt. Och där jag träffar på min mottagning där det blir en jättesvår situation. Och det problemet är att alla ser det utifrån som att det här är ju det bästa som kunde hända. Här är någon som är framgångsrik, tjänar stora pengar på sin idrott till exempel och så. Så det går inte att lyfta upp för den som är den andra då. Att det här är ett problem. Det här är inget bra. Mm. För då får den till svar, ja men du får ju allting. Mm. Du kan gå och shoppa vad du vill, liksom, vad kommer det med? Mm. Men där det faktiskt går så långt ibland att personen nästan tappar sin identitet. Mm. Inte vet liksom. Jag tänker det är ju som du berättade där att du behåller ditt namn. Mm. Det är ju också ett sätt att bevara sin identitet. Ja. Mm. Och sen mitt yrke, att jag har haft min yrkesidentitet. Har varit som är så helt skild, det är ett helt egen värld. Absolut. Mm. Och sen att Björn inte var någon känd person när vi träffades, också viktigt. Mm. Och det intressanta är att det här är ju ett tema som jag stöttar på lite då och då i alla fall. Mm. Men det nämns nästan aldrig. Nej. Man ska vara tacksam lite grann om man har träffat någon som har är en framgångsrik. Bra, framgångsrik. Mm. Mm. Men du, vad brukar du ge för råd? Nu fick vi ju ganska bra råd här tycker jag. Om att den som är nu den som alla vill prata med och se, det kan man väl bredda till att det inte bara handlar om att vara känd på den offentliga scenen. Det kan ju vara någon som har ett yrke som folk kan relatera till mycket mer än det andra. Mm. Och som man tycker är spännande. Vad ska man göra då? Jag tror en del försöker med det här att det där är inte mitt. Jag har helt mitt eget liv. Jag gör mina saker och så. Men det blir inte heller bra. Det gäller ju att kunna göra båda sakerna. Både ha på något sätt sitt egna liv eller sin egen karriär. Men också vara delaktig i den andras liv. Liksom. Finnas med som en del. För annars blir det ju till sist en del av de här relationerna. Att man pratar inte. Man får ingen gemensam referensram. Så det gäller ju att det är viktigt att hitta ett gemensamt område. Mm. Och det märker jag att ibland de här paren har väldigt svårt för. Mm. Nu försöker man ju inom landslag och sådär när det är EM och VM. Då får ju fruarna åka med. Mm. Mm. Och det har ju lite grann med det här att göra. Att man förstår att det blir för stor påfrestning om man inte kan jobba ihop. Jag pratar med UD. De har väldigt svårt att skicka ut diplomater idag som lever som två moderna människor med två jobb som man tycker är lika roliga eller viktiga. Mm. Och så ska en följa med. Ja, precis. Mm. Och det finns säkert många andra exempel inom andra grupper. Men jag tänker det som du gjorde, Björna, det är viktigt för den som vars intresset riktas då mot dig, att man lyfter fram sin partner. Mm. Ja, det behöver ju inte vara kvinnligt och manligt alltid, det kan vara tvärtom. Jag tror det är jätteviktigt att man lyfter fram sin partner och att man relaterar till sin partner i olika sammanhang. Och att man i det här också försöker göra dels som par saker tillsammans men också att man kan följa med på varandras aktiviteter på något sätt. Mm. Så att man inte skiljer upp det, för det tror jag är det naturliga att försöka när det blir för jobbigt att hålla isär. Mm. Och då pratar man ingenting om sina respektive jobb? Nej. Nej. Där får man veta att det varit, blir jobbigt. Går det att vara inne i skolans värld? Du har ju varit där som jag lärare. Jag har varit där. Jag är väldigt engagerad i ditt jobb. Ja, det var du, absolut. Men det var ju svårt. Du kunde inte följa med. Nej, det fick jag inte. Det går ju inte. Nej. Men du kände ju till skolans värld i och med att han har varit lärare. Mm. Så du kunde komma hem och berätta om saker? Och då fick det jag fick berätta.
Just det, för du hade sekretess. Men jag tänker också på att det, annars var det ju så lätt att det skulle kunna handla om Björns jobb hela tiden. Ja. Nej. För jag kan tänka mig att det blir som att man långsamt glider isär om man inte kan säga någonting. Den som har det här jobbet som syns väldigt tydligt håller tyst för att man inte vill att det ska ta såra den plats. Andra. Ja. Det är och en sorts omtanke som blir fel. Och så pratar man ingenting om varandras världar utanför hemmet. Och jag tänker, där har ni också hittat en lösning. Om jag förstod rätt så hjälper det bokningar och sådär med Björn. Det är ju också ett sätt att samarbeta runt vad som händer. Och det är ganska nytt, eller? Det har jag gjort länge, men nu har jag ju tid att göra det på ett annat sätt. Då blir det ju delaktigt. Då kan jag ju se hur det ser ut i almanackan och schemat och så, så att det ska bli bra. Följer du med också? Ibland. Det här med att sitta under bordet. Det kan bara tycka nej. Det var bara det jag skulle få. Ja, precis. Ja, men det är ju jätteroligt. Man får inte vara så rädd. Alltså. Jag tänker också att humor är bra. Man kan skratta åt saker. Och det har ni ju verkligen. Ja, vi skrattar ju. Du tycker ibland att jag skrattar för mycket. Jag slutar inte skratta. Men det är viktigt med skrattet och ha roligt tillsammans. Vi skojar mycket om mycket musik och läsandet. Och så barnen naturligtvis, och barnbarn nu också. Det är det som är så enormt roligt. Ja. Vi kan ju skratta på kvällen när vi tittar på filmer med barnbarnen. Barnbarnen är fantastiskt. Sen är det ju ofta att karriärer tar också mycket tid. Så den urholkar ju ibland den gemensamma tiden. Man kan ju vara veckor iväg på olika, beroende på vad man har karriär inom. Jag tänker också på att just med humorn, att man tar ibland, saker blir väldigt, väldigt allvarliga. Mitt tips ibland att om man grälar, att man grälstopp och går ut och går en timme och så går man tillbaka, så kommer man inte ihåg vad var det vi bråkade om. Alltså det är väldigt lätt att man hamnar i så här tack och försvar. Då var det inte så allvarligt. Man får lite distans liksom till det man håller på med. Det är som två barn som sitter och... Jag tror naturligtvis det är... Humorn är jätteviktig därför den, som du säger, skapar distans och så här. Men den kan ju vara svår när det blir väldigt tungt, naturligtvis. Och kanske humor idag kan bli kränkande. Det är också en balansgång hela tiden. Det har man sett i vissa familjer, använder man nästan det som ett vapen. Men du, när man kommer då och är fast i något som känns tungt och nästan olösligt. Jag tänker ett tips som vi fick en gång när vi gick i terapi, för det kan jag villigt tala om att vi gjorde, det var en stor hjälp. Det var att de bad oss berätta hur var det när ni träffades första gången. Det var nästan förlösande, för det hade man glömt då. Eller en bra fråga när människor kommer, det är också att man börjar med att fråga, vad tycker ni fungerar bäst? Därför man är så inställd att ta upp det som är problematiskt liksom, och det blir... lätt en låsning och så kanske den som är då behandlare också söker efter problem och så blir det bara tungt liksom, istället för att man kan ju faktiskt se på vad är det som fungerar. Det är väl ett jättebra tips. Man sitter och frågar varandra vad man är bra på. Det här blir rätt och kloka nu. Ni verkar inte behöva så mycket hjälp, men man vet aldrig. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack. Det var väldigt trevligt. Vi tackar dig också. Tack Egil.